No more. I can't take no more. Introt. Ja, ni som fattade. Men alla är åtminstone välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag ska vi kika på Razers nya stereohögtalare Nommo Chroma. Detta är en hel serie Nommo. Det finns vanliga som är utan RGB och så har vi Nommo Chroma som vi har med oss idag. Och så finns det även Nommo Pro som har en dedikerad subwoofer och lite annat utseende. Men nu är det dags att öppna den här lådan och se hur den kommer paketerad. Tada! Ja, det första man får påpeka är ju att packningen är lite dålig så den kan ju ruska runt lite på posten. Och sen är det konstigt att den kommer inkopplad också. Skämt åsido, vi tänkte ta och gå igenom de här nu. Detta är alltså datorhögtalare med fokus på clean design och funktioner där vi har RGB undertill. Så det jag kommer göra nu, gå igenom utsidan, prata lite om dem och sen visa RGB, för det går nämligen att synka den med Philips Hue som jag har i bakgrunden. Kollar vi på designen så ser vi att de är cylinderformade, alltså avlånga och avrundade. På framsidan så har vi själva högtalarelementen, de är 3-tummare. Och på baksidan av båda så sitter basen. Alltså ingen extern subwoofer på de här överhuvudtaget. På den vänstra högtalarens fot så har vi en baskontroll och en volymratt som också agerar för att stänga av och på högtalarna. Tyngden är bra på de här, de står stabilt. Det är även lite gummi under här och så som ni ser då så går RGB-slingan runt hela. Den är uppdelad i många zoner som går att styra individuellt. Men som vi har den nu då så är det synkat i en och samma svepning. Vänder vi på dem så ser vi vilka anslutningar vi har. Vi har 2 stycken permanenta kablar. Den ena är USB till datorn och den andra är anslutningen till den här. Värt att nämna är att det är bara Nommo Chroma som har USB. Vanliga Nommo har AUX. Så det tillsammans med RGB är de två stora skillnaderna mellan de två modellerna. Här uppe så har vi en AUX-in för dig som vill köra med ljudkort ändå. Men som standard är det alltså digitalt över USB. Sen så har vi elanslutningen och så har vi en pass-through för hörlurar. Hela konstruktionen är klädd i matt svart, vilket ger ett väldigt minimalistiskt och i mitt tycke väldigt stiligt intryck. Det enda beviset på att det här är en Razer-produkt ser ni här på sidan. Det är en väldigt subtil logga, vilket jag tycker är riktigt stiligt. Som vanligt med ljud så kommer jag inte gå in så mycket på hur bra den låter, för det är väldigt personligt. Däremot kan jag säga att det här är ju spelfokuserade högtalare, så de har väldigt bra klarhet i ljudet med tydliga diskanter. Sen så de ger väldigt förvånansvärt mycket volym för att vara så här små kompakta högtalare. Och i och med att det faktiskt finns bas på dem så finns det alltså en basig närvaro i ljudet, även om det inte ger samma tryck som en riktig subwooferlåda. Men du som köper de här köper de nog framförallt för utseende, smidighet och för att kunna synka RGB. Som namnet antyder, alltså Chroma, så har de stöd för Razer Chroma, vilket är deras synkningsmjukvara som sköter all belysning. Fiffiga med Chroma det är att det går nu för tiden att synka med Hue om du har en kompatibel modell, vilket de här är, samt det här tangentbordet vi har här bak. Så nu har vi dem synkade med vår Hue-belysning här bakom. Hela det här sköts med programmet Synapse som ni känner igen ifall ni har haft Razer-produkter tidigare. Dock så är det version 3, vilket fortfarande är beta. Det är den enda som har stöd för Hue. Och eftersom det är beta så kommer det ju komma förbättringar. Det är enkelt att få dem att synka, men lite mer pill om du vill göra lite mer avancerade inställningar. Men det går. Så i alla fall så att du är medveten om det. Men nu så tänkte vi ta och släcka ner och visa lite hur de synkar med varandra. Så då kommer ljuset som börjar här vandra bak till Hue-lamporna och förhoppningsvis syns det bra i video. Så nu ser ni ljuset vandra ifrån högtalarna bort till tangentbordet och sen upp på väggen i ganska snabb takt. För att sätta igång detta så behöver du aktivera en så kallad Entertainment Area i Philips Hue-appen. Och där kan du också ställa in hur långt ifrån och sånt och vart lamporna är placerade. Så kommer Synapse anpassas efter det. Inne på avancerade inställningar på Synapse går det också att ställa in hur mycket som helst i princip. Och peka exakt var i rummet de olika lamporna befinner sig och sätta unika effekter för dem. Ja, det var inte mer än så. Det här var vår genomgång av Razer Nommo Chroma. Kompakta, stiliga och välljudande högtalare till datorn. Som framförallt är väldigt roliga att pilla med tillsammans med Philips Hue. Fan, lite oändligheten och vidare. Oli-boli.